exits are on the aft, over the wings, and in the fore part of the cabin, and they are all marked with exit signs. Lights in the aisle will guide you to those exits. Please look for your nearest as it may be located behind you. You're welcome to use electronic devices as long as flight mode is activated during the entire flight. Smoking and use of electronic cigarettes are not allowed on SAS flights, including in the lavatories. If you need to open the overhead compartment during the flight, we ask you to do so carefully to prevent baggage from falling out. We wish you a pleasant flight. Gerne neue Entfernung auf Sicherheitsinformationen zum Fingerspur Safety am Bordkorb der East Volumen. Beltes gott til der fastbent og skilte med sikkerhetsbent til lyset. Vi anbefaler at du alltid holder fastbent når du sitter i setet. Det behov for oksygen åpner seg panel over deg automatisk, og maskene kommer til syne. Redningsvesten ligger under stolen. Nedgangene bak, over vingene og foran i kabinen all merket med exit-skilt. Lys i midtgangen vil vise veien ut. Legg merke til hvor din nærmeste nedgang vil finne seg. Fyre kamerene bak deg. Du må gjerne bruke.
Välkommen tillbaka. Välkommen till Amsterdam, och vi har landat cirka 15 minuter för tidtabellen. Av säkerhetsmässiga hänsyn så behöver det bli sittande med säkerhetsbälte fastspänt, ha storlek och bord i lagrad position och ha ingång och nödutgången fri för all handbagage sitter skiltet med säkerhetsbälte är slunket. När du öppnar bagagen, var försiktig slik att ingenting faller ut. För du förlåter fler, ta gärna sittersäck slik att du inte glömmer igen någon bord. Är uppmärksam på att det kan vara en nivåförsäk mellan fyra och broen och röjking. Det är först tillåt när du kommer till ett uppmärket röjkområde. Mina kollegor är vi tack så mycket för att du ofta blir med SAS och Starlines. Och vi ser fram till att se dig ombord igen. Tack för att du var och ha en fortsatt fin eftermiddag och kväll.